körde en MF förut där. Rabbit Gone Wild heter det där. Rabbit Gone Mad den här gången. Maskerad som en lite äldre folk. 10 och 6 alltså. Men ja, lite applåder till Edwin Derrickson i sin Incredible Deer. Då är vi på G. Oj, det där var inte så långt bra. Absolut, det där kunde ha varit...